Allt det här är klassiska symptom på ett diafragmabråck, vilket gör att översta området på magsäcken, där magmunnen sitter, glider upp okontrollerat och lägger sig i brösthålan. Och då fungerar som en svängdörr igen, kan släppa ut maginnehåll, till exempel frätande magsyra. Fråga Charlotte. Halsbränna, sura uppstötningar, långvarig rethosta, ett segt slem, en klumpkänsla i halsen, maten hamnar lätt fel, en bröstsmärta och en långvarig rethosta som inte går över. Allt det här är klassiska symptom på ett diafragmabråck. De här symptomen kan komma och gå. De börjar med att man har en eller bara två av dem och sen så ökar de i frekvens och sker allt oftare. Diafragmabråck kan även kallas för mellangärdesbråck, ett övre magmunsbråck, ett hiatusbråck, hiatus hernia. Man kanske också har fått höra att man har en försvagad översta magmun, en förslappad muskulatur och så vidare. Ja, kärt barn har många namn. När allting fungerar som det ska, då fungerar diafragman som en mellanskiljevägg. På ovansidan av diafragman så har vi hjärta, lunga, matstrupe, luftstrupe. Och under diafragman så ligger magsäcken, tarmar och andra inre organ. Diafragmans roll, förutom att hjälpa till med vår andning, är att hålla magsäcken i ett kontrollerat läge. När man sväljer mat så kommer maten gå in genom munnen, ner genom strupen, matstrupen och ner genom det hål som vi alla har i vår diafragma. Och under hålet i diafragman, där ligger magsäcken och väntar på att ta emot maten. Och den översta magmunnen, där den ligger under diafragman, fungerar som en fallucka. Vi äter maten, den kommer ner och så ramlar den ner, men det är låst läge uppåt. Flera gånger per dag så kommer vår översta magmun glida upp genom det här hålet i diafragman. Och det gör den därför att vi behöver tömma magen på innehåll, till exempel när vi rapar. Eller om vi blir magsjuka, får en matförgiftning och behöver kräkas. Då ska den översta magmunnen kunna glida upp, lägga sig i brösthålan och öppna upp och då fungera som en svängdörr. Sen ska den kontrollerat glida tillbaka och lägga sig under diafragman. Diafragman och det här hålet i diafragman ska vara så starka att de orkar hålla magsäcken på rätt plats. När man har ett diafragmabråck, då har man fått en försvagad muskulatur, vilket gör att översta området på magsäcken, där magmunnen sitter, glider upp okontrollerat och lägger sig i brösthålan. Och då fungerar som en svängdörr igen, kan släppa ut maginnehåll, till exempel frätande magsyra. Det här är symptom som kommer och går och det beror på att den vanligaste typen av ett diafragmabråck är just ett glidande diafragmabråck. Så magmunnen glider upp och ner och är väldigt situationsanpassat kan man säga. Så fort vi får ett ökat buktryck, till exempel när vi böjer oss fram och knyter skorna, lyfter tungt på gymmet eller matkassar eller har ett yrke där vi använder tyngre vikter. Kanske när vi fysiskt håller på och tränar eller när vi lägger oss ner för att sova. Så får vi det här ökade trycket från magen som pressar på magsäcken, som inte kan hålla sig kvar under diafragman för muskulaturen är försvagad. När man har de här besvären, de symptomen som hänger ihop med ett diafragmabråck, så ska man inte gå runt med dem i onödan. De kommer inte gå över av sig själv. Känner du dig orolig så söker man givetvis sin vårdkontakt och ibland så får man även remiss för att göra en gastroskopi. Gastroskopi betyder att man går ner med en kamera via munnen, ner genom svalget, tittar i matstrupen, går ner genom hålet i diafragman, ser den översta delen på magsäcken. Den undersökningsmetoden är ju till för att utesluta eller bekräfta en skada eller sjukdom. Och diafragmabråck var ju inte en skada eller sjukdom, utan det betyder att man har en försvagning i muskulaturen. Och den är svår att upptäcka genom en gastroskopi. Om jag till exempel spänner mina armar så kan ni inte veta hur mycket jag kan ta i ett marklyft på gymmet till exempel. Ni ser att jag har armar, ni ser att jag troligtvis har muskler, men ni vet inte hur starka de är. Och samma sak sker när man går ner med en kamera. Det går inte att se hur stark muskulaturen är. Och dessutom så var ju den vanligaste typen av ett diafragmabråck typ 1, ett glidande diafragmabråck. Vilket betyder att besväret glider undan lite okontrollerat. Och har man inte den översta magmunnen ovanför diafragman vid undersökningstillfället så kommer det heller inte att synas.
Däremot så kan man se symptom av diafragmabråck. Till exempel att man har en rodnad slemhinna i matstrupen eller ett segt bubbligt salivsekret som ligger i matstrupen. Det kan man upptäcka, men det är faktiskt svårt med hjälp av en gastroskopi att just få rätt diagnos. Jätteviktigt att lyssna på symptomen. Varje gång vi sväljer så använder vi 148 muskler. Och en av de här musklerna, diafragman, har en väldigt stor del i att det här ska fungera. Har man ett diafragmabråck så har man ju en försvagning i diafragman och i hiatuskanalen. Och kanske inledningsvis så har man också då och då sura uppstötningar och halsbränna som sedan ökar i frekvens, sker oftare och oftare. Ju längre tid man går runt med en försvagad muskulatur, desto större är risken att det påverkar även de andra, i det här fallet då 147 musklerna som vi använder när vi sväljer. Vilket gör att på sikt så kan man få mer och mer besvär. Och många känner även av efter flera års besvär med sura uppstötningar att man också får svårigheter att svälja. Och då har muskulaturen blivit svag nerifrån och upp, kan man säga.